Ja. Dat heb je voor me. Wordt er weer die vrije, dan ben je erin toch. Goed ja. Oh ja, hier op dal hierom. Ja, hier had ik ooit op Ramiz gezet. Kamerlos, oh kamer, Jag kom till det. Jag bara stakar nålka här. Livret är här. Ja, drej till sig. Kom on. Fart att man är barn. Satt och giga kiken. Kabel, kabel, säg bio. Vad heter det? Ja, jag är i sjunde vätten. När ni har vätt, ro just nu. Ja, jag har. Rätt ni har vätt. Vi fattar på ekon. Kamelos, oh kamelos, säg din ljus.